Alltså den här kossan är så sorglig. Sorglig, kan jag skriva på den? Sigma död på... Heart. Den blå nu. We love cows. We are cows, motherfucker. I am cow. Bitch. I am cow. Then I do the milk. I fuck cow. du fuckar ju bara får. Nej, jota. Er. Det var ju får förra gången. Ja, just det. Jag har glömt bort. Har du glömt bort första gången? Jag tänkte. Man kom ju inte ihåg första gången. Det var ett sånt där quick. Anton, vilket är det värsta luktande stället du har varit på? Vad fan är det för fråga? Vad babblar ni om? Pussin. Det luktar skit men det smakar potatis. Potatis? Jag tror alla fitter smakar olika. Jag kan inte säga för jag bara smakar på en. Jag med. Eller räknas typ såhär kissemissar. Vad fan? Har du slicka på kissen? Vad fan? Rakt! Bra. Ja men... Vad fan ska jag dra? Jag måste ju dra inte dit. Inte på pussin utan på... Vad fan gör jag? Skallen kanske. Du har slicka en katten. Ja men om du blir så här tvättad av en kisse, då vill ju den att du ska tvätta. Slicka tillbaka ditt jävla hår. Är du dum eller? Men han vill nog säkert det. Om han tvättar med Lukas, han är fucking död. Ja men exakt. Han blir så ledsen. Ja, han är helt jävla. Vad säger ni om min katt? Men du är borta katt, ditt jävla mongo. Vad kallar du min katt? Jag ska fan jävel. Knulla din arslet tills du börjar grina. Mig? Nej, mongo. Det där är fan inte okej. Exakt. Ja, men, exakt. Ja, jag vill ju bara vara snäll mot kissen. Den ville ju att jag skulle slicka tillbaks. Ja, du... Han sa det. Men han viskar bara mjau, mjau, mjau. Om du slår upp det på Google Translate står det slicka mig på huvudet. Du slickar på huvudet alltså? Ja. Det går inte hit, de har väl säkert. De är till vänster. De är i tåget. Det går inte att skjuta igenom. De åker! De kan ju dock vara döda. Och knulla. Nej, jag är fast här. Nej, du kan bara kom. Du är en där nere. Ja, men hoppa va. Nej, jag lovar det går. Jag vet inte hur man gör. Men hoppa bara. Men är du fet eller? Du bara... Skynd, jag tar din hand. Jag tar din hand. Anton, ta min hand. Tåget kommer snart. Jo, du vågar. Ta min hand. Jag tar emot dig. Okej. Nej, Anton! Åh, vilken bra låt du hade. Du kan ju fan bingo. Oh jävlar, det var ju fan jävla skoj. Satan var det glas. Jag lämnar nu. Senaste 25 minuter när jag ville gå och sova. Nej, nej. Ej, får jag säga ett jätteroligt skämt? Om det är dåligt så lämnar jag direkt. Nej, fan, då håller jag kvar dig här i 20 minuter till om det är dåligt. Laga. Hej och välkomna till en humorshow. Okej, okay. Mer energi. Klappa det, fan. Mer energi. Okej. Okay. Boo! Okej, okay. Vi drar första skämtet så... ADHD är bara ADD fast i HD. I bättre kvalitet liksom. Det var alltså mig, Dr. Mike, hej då! Jag ville bara säga att Anton inte ska vara stand-up-komiker nog mer. Nej, det håller jag med om. Okej. Okay. Kan vi pussa sen? Yeah. Anton är inte här länge, kan vi pussas? Kan vi inte pussas? Nu? Ja. Ett. Börja inte utan. Nu slutar du. Både smörja läpparna med någonting. Lugna dig. Du måste gå och pudra näsan. Så, nu. Okej. Nu är jag beredd. Okay. Är du beredd? Du måste vara beredd, är du beredd? Jag är beredd. Du är startklar, okej. Okay, hör med. Ett. Ja.
Till 10, till 10. Nej, jag orkar inte äta till 3, till 3, till 3. Vi kör till 3, vi kör till 3. 3 stopp, bra. Punkt, okay. Tyst. 1, 2, 3. Du! Okej. Okay. Oj. Sluta nu, sluta. Okej. Vad sa du? Det var bra, jag sa att jag var klar. Men... jag är nästan klar. Jag har just börjat. Kom tillbaka. Du får ta på någon annan. Kom tillbaka till sovrummet. Jag är inte färdig med dig. Nu kommer du hit. Nu kommer du hit. Ja, nu tar jag dig i fisan. Jag bär dig med ett finger i rövhålet och ett i pillifjonken till sovrummet. Snör dig på sängen. Drar ut dina tarmar ur rövhålet. Sen kör jag helikoptern med din ändtarm. Och sen flyger du ut genom taket. Jävlar, du tog fan världsmästerskap i tvåtarmspress alltså. Ja. Alltså, vad håller... alltså allvarligt, vad håller vi ja. På med? Jag vet inte. Nej, men fan bryr sig. Ja, jag, ja, jag fixar vi, det. Vi får höras. Jag vill ha en sista puss innan du far. Okej då, men du är ju inte flygplåd eller? Jag är lite blyg. Men du, sluta nu. Du tar det för fort. Steget. Du går för fort. Men jag frågade mamma och hon sa att man ska göra så här. Ja, men jag frågade gammelfarmor. Och efter, lugna dig. Lugn. Efter ett halvt. Jag är lugn. Efter ett och ett halvt år ska man i alla fall kramas i nästan en meter ifrån varandra. Hur fan kramas man då? Man rör inte ens varandra. Nej, exakt. Precis. Man luftkramar. Luftkramar. Man blåser luft på varandra. Ja. Så. Nu har vi gjort den första luftkramen. Vad är nästa steg då? Tompetar du över. Okej. Okay. Då ska jag klå ut tvåtarms världsrekord. Okej. Okay. Ja, jag är redo. Det är en tarm. Det är en tarmen. Tvåtarmspress. Okej. Okay. Det finns en sån också. Jag vill gärna hitta den än. Det är bara jag som har en. Ja, långt in det där. Är du med? Okej. Okay. Två. Jävla fel hål. Vad drog du ut? Ja.